luras ödesbesked med Eldkvarn, därför lägger bandet ner egentligen. Allt började för länge sedan runt fabrikerna i Norrköping. På onsdagen den 26 juli 2023 avslutades sagan om Eldkvarn i samma stad. Nu berättar sångaren Flora Jonsson om beslutet att lägga ner. En rockepok går i graven. Efter Eldkvarns två finalspelningar i Norrköping är det över för ett av Sveriges största och mest långlivade band genom tiderna som startade under namnet Piska mig hårt. Album som Utanför lagen, Himmelska dagar och Kungarna från Broadway har etsat sig fast i minnet hos generationer fans genom alla år. Låtar som Kärlekens tunga, Fulla för kärlekens skull och Pojkar, pojkar, pojkar är klassiker i den svenska rockhistorien. Men nu är det alltså slut. Under tisdagen och onsdagen genomförde bandet, som består av Flora Jonsson, Carla Jonsson, Tony Thorén, Werner Modigård och Claes von Heine sina sista två, utsålda avskedskonserter i hemstaden Norrköping. Det är det sista vi gör. Det är sagt så i alla fall, sa Flora innan spelningarna, till Aftonbladet. Han som på senare år också blivit av en färgstark tv-personlighet i produktioner som Pluras kök, Så mycket bättre och Stjärnornas stjärna. Detta medförde också ett större intresse för Eldkvarns musik, menar han. I början tyckte de andra att det var larvigt att jag var med på tv. Sedan märkte de att det kom mer och mer folk till spelningarna, då började resten av bandet fråga när jag skulle vara med i tv nästa gång. Därför lägger Eldkvarn ner efter alla år. Varför lägger Eldkvarn då ner nu? Svaret handlar enligt sångaren delvis om hälsan. Jag var trött på att turnera och hade ont i ryggen. Så jag kände att, nej, nu är det nog, säger Flora till SVT:s Kulturnyheterna. Finalkvällarna i staden där allt en gång började för 50 år sedan, såg han fram emot med blandade känslor. Det är klart att det kan komma att kännas lite vemodigt när man går av scenen i Norrköping. Men varje dag har ju något nytt att erbjuda, säger Flora till Dagens Nyheter. Floras planer för framtiden. Men avskedskonserterna med Eldkvarn sätter inte punkt för Floras musicerande. Han fortsätter att ge spelningar tillsammans med sin bror Carla vid välvalda tillfällen. För DN har han också nu avslöjat att han har flera drömmar för framtiden, som bland annat innefattar att han, kanske, skriver en till bok. Den första, Resa genom ensamheten, Svart blogg och det ljuva livet, kom 2008, och sedan dess har han gett ut en rad kokböcker. Men även planer på ny musik finns. Ja, jag skulle vilja göra en väldigt lugn skiva, något mer ödesmättat och lågmält. Här kommer döden, ungefär, säger han till DN.